Vi var ute och tog några järn. Fattiga järn. Varken jag eller Benjamin hade ett öre kvar. Då kom det fram en ganska strikt kille och började snacka. Bjuda på sprit. Han var regissör. Filmregissör. Han undrar om inte Benjamin och jag vill ha varsin roll i hans nästa rulle. Och det ville vi. Regissören som heter Martin gör det här måste jag säga. Han berättade lite om vad filmen skulle handla om. Tänk er två stentuffa killar som är kungar i undervärlden och springer omkring och döda folk. Det lät helt okej. Sen fick vi lite mer sprit. Vi blev ganska packade. Martin talade om att han var en mycket respektabel kulturpersonlighet med goda kontakter ända upp på regeringsnivå. Kulturministern? Jaha, sa jag och petade i mig lite mer sponken. Innan vi skulle gå ville Martin ta några provscener. Först skulle jag och Benjamin fightas framför kameran. Sen skulle vi vara bästisar och hålla om varandra. Sen skulle vi smeka varandra. Skitbra, skrek Martin bakom kameran. Till slut ville Martin vi skulle ta på oss några flickklänningar han hade. Och peruker. Och sedan sjunga ledmotivet ur Sound of Music samtidigt som vi skulle rida på hans elektriska rodeohäst. Vi vägrade. Den där hästen såg livsfarlig ut. Istället bara blev Martin visa hur det skulle se ut. Efter en stund ramlade Martin ner från hästen. Helt utmattad, men lycklig. Det blev en ganska schysst scen. Vi gjorde en kopia av tejpen. Sen frågade vi Martin om han ville köpa tejpen innan vi skickade den till kulturministern. Och det ville han. På vägen hem postade vi kopian. Efter några dagar stod det i tidningarna. Martin hade fått anställning hos kulturministern för att företräda sexuella minoriteter. Med bild och allt.